Och då tog han tag i mig och bara tryckte ner mig på sängen och bara, du kan vila här. Ta det lugnt här. Och där någonstans blev det för mycket för min lilla 13-åriga kropp. Så att då fick jag bara blackout. Jag tror jag bara slocknade, för jag har inga minnen efter det. Jag vet bara att jag vaknade upp. Kall, ensam, kladdig och det gjorde ont överallt. Och jag fattade ingenting. Men det jag visste var att vad som än hade hänt här inne så var det fruktansvärt. Jag kan aldrig berätta det här för någon. Åh, oh, jävlar! Alltså, titta! Oj. Vad känner du? Oj! Oj. Nej, gud! Fick du med dig på bild? Oj, oj, oj! Hoppsan! Oj, oj, oj. Men nej, här var... Juri, alltså, förlåt! Det var bara väldigt... Oh. För det är aldrig tråkigt med mig. Nej, det har du sagt. Det kommer aldrig vara tråkigt liv med mig. Det har du lovat från dagen. Ja, det har jag lovat från dagen. Ja. Här ser jag lite glas. Ska vi ha... Cheerleadingen betyder mycket för mig på många olika sätt. För det första så är det en revansch för mig. Att jag har fått bevisa för mig själv att det aldrig är för sent. Jag har fått en till chans att bli bäst på något. För det är nog det jag strävat efter hela mitt liv, om jag ska vara helt ärlig och rannsaka mig själv. Jag har aldrig känt att jag varit så bra på någonting som med cheer. Och sen har jag heller aldrig hittat någon uttrycksform som är så perfekt skräddarsydd för mig. Allting som jag har gjort i min bakgrund, akrobatiken, gymnastiken, uthålligheten och utstrålningen. Och jag har sån fallenhet för det. Det kommer så naturligt för mig att vara allt det här så mycket som möjligt. Liksom, och älska det. Så cheerleadingen för mig, det är liksom min största passion i livet. Men mycket av träningen är också bara jobbig. Alltså det är inte alltid man får göra det här roliga, kasta upp folk och göra program och liksom och sådär. Man måste också nöta teknik och så här styrketräning på gym. Det är klart att det inte går upp tidigt, att det alltid är kul. Och det är inte kul att gå och lägga sig tidigt heller, för man ska träna dagen efter eller man ska tävla snart eller... Man måste återhämta sig och då kan man inte gå ut på karaoke kväll med sina vänner och man kan inte liksom äta ute eller vad man nu vill göra, ut och festa och sådär. Man får ju upp det. Kävellaan yhdessä tästä siirrytään sinne nurmikolle, jossa sitten tehdään se taitolämmittely. Med cheerleading så är det första gången jag är med i lagsport och det är första gången jag kan vila på andra. Och typ ta hjälp av andra som ska göra samma sak som mig samtidigt. Vi är där tillsammans, det är inte bara jag. Men nu har jag med mig 23 andra. Och en otrolig trygghet och gemenskap. Och då har jag märkt att jag kan liksom anförtro mig så här. Åh, nu är jag lite nervös här. Kan du bara typ krama om mig eller hjälpa mig? Och de bara, absolut. Och bara, du är grym. Och jag bara, men du är grym. Nej, men du är grym. Och du vet så här, då blir det en positiv spiral och effekt och snabbhållseffekt av kärlek. Liksom, för dela nervositet är ju liksom halvera nervositet och dela glädje blir då dubbel glädje liksom. Hur mår du? Jag mår bra. Härligt. Lite trött men det tillhör. Det tillhör jag. Behöver du en galge? Galge? Jo, tack igen. För det finns ingen där jag hämtar. Från mitt rum. Jag hade lärt dig finska, men kalja, det är ju bärs. Kalja, men vad heter galja? För jag dricker inte bärs. Det kanske galja kanske bättre. Ja, jag visste inte att det heter galja på svenska faktiskt. Nej, men kalja är alltså bärs. Kalja. Ja, kalja. Ja, ingen aning. Här i Finland så känner jag mig mer grå än vad jag någonsin har gjort i mitt liv. Och det är ju på grund av språkbarriären. Att jag kan inte hänga med i skämt och jargong. För jag kan ju inte språket. Och jag är van att leda. Jag är van att vara den som får alla skratten. Men eftersom att jag inte hänger med, då har jag ingen möjlighet att vara den personen. Då blir jag istället den som måste fråga så här, ursäkta, vad sa vi nu? Vad var det som var så kul? Då blir jag den här lite tysta, anonyma killen i hörnet. Som bara, du vet, inte hänger med. Jag känner inte igen mig själv, till slut. Men efter mycket om och men och klagomål och påminnelser från mig, så har de blivit bättre. På att inte alltid prata finska och typ uppmärksamma att oj, Tobias är här. Vi översätter lite mer. Och så. Det blir bättre men det tar lång tid alltså. Right, right. And they were so hard. Okay.
så här overklighetskänsla. Som att tiden går, står helt still och ultrarapid samtidigt. Alla sinnen är jätteskarpa, jag hör allting så tydligt, jag känner allting så tydligt. Dofterna av spandex, uniformen, hårsprayen, svetten som rinner. Alltså jag kommer ju aldrig glömma första gången jag lyckades kasta upp någon i luften och fånga personen. Alltså jag känner mig som en superhjälte. Jag har liksom övermänskliga krafter, jag kan liksom få någon att flyga. Alltså det är så omänskliga saker det vi gör. Det ska inte gå, men det går. 100% tillit. Man kommer varann så nära så fort. Alltså när jag har ditt liv i mina händer, då får du och jag ett band som vi aldrig annars hade fått. Jag känner mig så hemma på mattan. Alltså. Jag trivs så otroligt bra. Jag känner mig så trygg. Jag gör det jag älskar. Med folk som också älskar samma sak. Jag vill aldrig att det ska ta slut. Liksom. Jag försöker bara njuta varje sekund. För, liksom, för varje sekund så kommer vi närmare slutet. Och det gäller bara att ge allt. Det är inte över förrän det är över. Ge 100% allt. För då har jag ingenting att ångra sen när jag kliver av mattan. Och vet att jag gjorde mitt absolut yttersta. Sen får domarna och publiken och tränarna säga vad de säger. Men då vet jag att jag har inget att liksom skämmas för sen. Alltså, jag var så glad när jury kom. Jag visste inte att de skulle komma. För han var osäker på om han kunde komma. Han jobbar ju liksom hela helgen. Så, nej. Så fint. Min fina kille. För han var så glad. Han skrev till mig efteråt. Jag är så stolt över dig, älskling. Och då blir man ju lite rörd liksom. Då är man så glad. Jag blir stolt över mig själv. Jag är så tacksam för hans stöd. Och hans syrra kom och hennes kille kom. Det var jättefint. Men vad tycker du om uniformen? Ja, men den är jävligt fin. Speciellt från baksidan. Så. Ja, det här gillar vi. Ja, absolut. Det är vinnardräkten. Ja, visst. Ja. Team Swag. Ja. Världens finaste kille i världens finaste dräkt. Finlands dräkt. Ditt hemland. Ja, exakt. Fint. Mm. Kan jag fortfarande inte. Nej, det kan inte jag i hjärtat. Nej. Jag försöker lära dig det. Ja. Åh, vad fin du är, tack. Jag blev inte en av dem som gav upp, som tog sitt eget liv, utan att jag kom ut på andra sidan, och jag är så tacksam för det. För mig är det viktigaste med att vara öppen om allting jobbigt som jag har varit med om, det är för att jag känner, om jag kan hjälpa någon människa där ute att känna igen sig och tidigare ta tag i sitt trauma, sina problem, då är det värt allt. För jag tror att oavsett vad så är jag liksom en människa som älskar livet. Jag vill leva för mycket för att bara liksom ge upp och inte sluta kämpa. Utan jag vill fortsätta kriga hela vägen in. Det är inte över förrän det är över. Precis som en rutin på mattan i cheer så är det inte slut förrän liksom sista sekunden när det liksom är end scene, ridå. Allt kan hända när jag är i farten.